Nåja. Klockan slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa båt för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. Ved din vårvärme lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, ångor upp och släppa stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hänga på så sätt din bara yr. Bara bastu, ja. Vi ska vara bastu, ångor upp och släppa stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hänga på så sätt din bara yr. Bara bastu, ja. Sauna. Sauna. Ja, just ja. Helppo vanno mei rongunu. Tik tik takulengo